mitt enda tips till folk som vill slå igenom internationellt, som jag brukar säga, det är att gör saker i Sverige. Alltså det gör du bra saker här, får du produktionen gjorda, det är så du får ögonen på dig. Ja, men vad ska du göra? Ska du ställa dig i kön till 300 andra i Los Angeles någonstans och gå på casting med 300 personer som ser exakt likadant som dig? Ja, absolut. Lycka till. Jag önskar dig all lycka, men ge mig ett exempel som på något som har lyckats. Men alla som har liksom gått vidare i Europa och i det stora landet i väst, de har ju börjat göra saker här. Så är det. Så att bara gör roliga grejer. Gör så här, jobba. Och det är väl snarare ett tips, ett allmänt tips. Gör saker av rätt anledningar. Gör det för att du tycker att det är kul. Liksom, men för det är inte alla som sitter i en position att kunna välja projekt som de vill. Men gör allting. Och gör allting, även fast det är saker du inte liksom brinner för. Så gör det så bra du kan. Och förhoppningsvis så finns det någon form av rättvishetens gudinna som ger vad du förtjänar förr eller senare. Men gör inte av... liksom, av med, jag får ju en del sådana mejl. Ja, jag kommer till nya stora svenska namnet i Hollywood. Ja, visst, absolut, absolut. Du kan ju komma och göra en bra casting till att börja med. Så ja, men det är som allt. Gör allting med personer för att du vill det.